Lektion 1. Har du varit i den närliggande parken? Har du varit i den närliggande parken? Nej, inte ännu. Är det vackert? Jag har hört att det är fantastiskt, med frodig grönska och färgglada blommor. Det låter härligt. Jag kan inte vänta med att besöka och uppleva dess skönhet. Jag har sett några bilder, och det ser ut som en lugn oas. Det är precis vad jag behöver. En lugn plats att koppla av och varva ner. Jag har hört att det finns en sjö i parken. Föreställ dig de fridfulla vyerna. Åh, det är ännu mer lockande. Vi kan ha en picknick vid sjön. Det skulle vara underbart att tillbringa en solig eftermiddag omgiven av naturen. Absolut. Vi kunde ta en lugn promenad och njuta av den fridfulla atmosfären. Låt oss planera att åka dit snart och njuta av dess naturliga skönhet. Jag är all in. Det är dags att upptäcka underverken i den närliggande parken. Jag kan inte vänta med att utforska det med dig, Anna. Det kommer att bli fantastiskt. Lektion 2. Kan du rekommendera några turistattraktioner? Ja, kan du rekommendera några turistattraktioner som är tillgängliga med kollektivtrafik? Visst. Vad sägs om att besöka det lokala museet i centrum? Det låter intressant. Vad kan vi förvänta oss att se där? Museet har en samling konst, historiska artefakter och interaktiva utställningar. Det låter som ett bra sätt att lära sig om den lokala kulturen och historien. Absolut. Ett annat alternativ är den vackra parken nära stadens centrum. Och jag älskar att spendera tid i naturen. Vilka aktiviteter finns tillgängliga där? Du kan gå en lugn promenad, ta en picknick eller till och med hyra en cykel för att utforska parken. Det låter som ett perfekt sätt att koppla av och njuta av naturen. Definitivt. Slutligen finns det en populär utsiktspunkt som erbjuder en fantastisk panoramautsikt över staden. Och jag är alltid redo för hisnande vyer. Hur kan vi komma dit? Du kan ta en buss och sedan en kort vandring för att nå utsiktspunkten. Det låter genomförbart. Jag är glad att se staden från en sådan utsiktspunkt. Jag är glad att du är intresserad. Dessa attraktioner bör ge dig en minnesvärd upplevelse. Tack för rekommendationerna, Anna. Jag kan inte vänta med att utforska dem. Du är välkommen, John. Njut av din tid att utforska staden. Lektion 3. Vi bör diskutera vår kampanj. Hej Anna. Vi borde diskutera vår kampanj. Vår forskning visar att det bör nå unga yrkesverksamma. Det är intressant. Hur kan vi skräddarsy kampanjen för att tilltala dem? Vi kan fokusera på att visa fördelarna med vår produkt för deras karriärtillväxt. Bra idé. Vi bör lyfta fram hur vår produkt kan förbättra deras yrkesliv. Exakt. Vi kan också använda sociala medieplattformar som är populära bland unga yrkesverksamma. Det är ett bra sätt att nå en bredare publik. Vilka andra strategier kan vi använda? Vi kan samarbeta med influencers som har en stark följare bland unga yrkesverksamma. Utmärkt förslag. Deras godkännande kan i hög grad påverka vår kampanjs framgång. Dessutom kan vi erbjuda speciella rabatter eller incitament exklusivt för unga yrkesverksamma. Det är ett smart sätt att skapa en känsla av exklusivitet och locka deras uppmärksamhet. Håller med.
Vi bör också fokusera på att skapa engagerande och visuellt tilltalande innehåll. Absolut. Iögonfallande bilder och koncisa meddelanden kommer att fånga deras intresse. Och låt oss inte glömma kraften i vittnesmål från nöjda unga professionella kunder. Det är sant. Positiva recensioner och framgångshistorier kommer att bygga förtroende och trovärdighet. Sammantaget, genom att rikta in sig på unga yrkesverksamma effektivt, kommer vår kampanj att ha större chans att lyckas. Jag är övertygad om att våra strategier kommer att resonera med dem. Låt oss komma igång. Definitivt. Låt oss implementera dessa idéer och övervaka kampanjens framsteg. Låter som en plan. Tillsammans kan vi göra denna kampanj till en stor framgång. Lektion 4. Vi kan spendera för mycket på logi under vår resa. Jag är orolig för att vi kan spendera för mycket på logi under vår resa. Jag förstår. Har du tittat på priserna på boende? Ja, jag har surfat på nätet, och de flesta av dem verkar rimligt prissatta. Det är bra att veta. Det är viktigt att hitta en balans mellan komfort och prisvärdhet. Absolut. Jag vill inte kompromissa med kvaliteten, men jag vill också hålla mig till vår budget. Jag håller med. Vi kan söka efter boende som erbjuder bra valuta för pengarna. Kanske kan vi överväga att boka ett rum i ett pensionat eller ett bed and breakfast. Det är en bra idé. Sådana boenden ger ofta en mysig och budgetvänlig upplevelse. Det skulle vara trevligt att stödja lokala företag också. Definitivt. Vi kan också kontrollera om det finns pågående kampanjer eller rabatter. Ja, att hålla utkik efter erbjudanden kan hjälpa oss att spara lite pengar. Ett annat alternativ är att överväga att stanna lite utanför stadens centrum där priserna kan vara lägre. Det är värt att överväga, särskilt om kollektivtrafiken är lättillgänglig. Exakt. Vi kan väga för- och nackdelar med varje alternativ innan vi fattar ett beslut. Håller med. Genom att vara uppmärksam på våra logikostnader kan vi ha en mer budgetvänlig resa totalt sett. Jag är glad att vi är på samma sida. Låt oss hitta en bekväm och prisvärd plats att bo. Låter som en plan. Tillsammans kan vi göra kloka val och njuta av vår resa utan att spendera för mycket. Lektion 5. Vad är din budget? Jättebra. Vi har olika alternativ. Vad är din budget? Jag har en måttlig budget i åtanke. Jag vill balansera prisvärdhet och kvalitet. Det låter rimligt. Vi kan hitta något inom det intervallet. Vad sägs om dig? Vad är din budget? Jag har en något högre budget, men jag är också öppen för att överväga kostnadseffektiva val. Det är bra att veta. Vi kan utforska en mängd olika alternativ inom våra kombinerade budgetar. Exakt. Det är viktigt att hitta boende som uppfyller våra ekonomiska behov. Håller med. Genom att överväga våra budgetar kan vi fatta ett välinformerat beslut. Vi kan också leta efter eventuella specialerbjudanden eller rabatter tillgängliga. Ja, att vara uppmärksam på kampanjer kan hjälpa oss att spara lite pengar. Dessutom kan vi överväga att dela boende för att dela kostnaden. Det är en smart idé. Att dela utgifter skulle vara fördelaktigt för oss båda. Definitivt. Vi kan utforska olika typer av boende som passar våra budgetar.
Låt oss göra en lista över potentiella alternativ och jämföra dem baserat på pris och bekvämligheter. Låter som en plan. Med våra budgetar i åtanke kan vi hitta det perfekta stället att bo på. Jag är glad att hitta ett bra boende inom vår budget. Låt oss börja forska. Håller med. Vi hittar den perfekta balansen mellan överkomliga priser och komfort. Lektion 6. Jag har alltid svårt att hitta tid för det. Men jag har alltid svårt att hitta tid till det. Några förslag? Jag förstår. Att hitta tid kan vara utmanande. Har du försökt sätta ett schema? Jag har inte varit konsekvent med schemaläggningen. Hur kan jag få det att fungera? Börja med att identifiera fickor med ledig tid i din dagliga rutin. Det är en bra poäng. Jag noterar när jag har lite stillestånd. Tilldela sedan specifika tidsluckor för den aktivitet du vill prioritera. Så, jag borde blockera dedikerad tid för det i mitt schema. Ja, behandla det som ett viktigt möte med dig själv. Det är vettigt. Det är som att göra ett åtagande att prioritera den aktiviteten. Exakt. Överväg också att dela upp det i mindre, hanterbara bitar. På så sätt kommer det inte att kännas överväldigande och mer genomförbart att passa in i min dag. Absolut. Och kom ihåg att det är okej att börja med kortare varaktigheter och gradvis öka. Det tar bort lite tryck. Jag kan bygga upp min konsistens över tid. Hitta dessutom sätt att integrera aktiviteten i din befintliga rutin. Det är en bra idé. Kanske kan jag kombinera det med något jag redan gör regelbundet. Ja, på det sättet blir det lättare att göra det till en vana. Jag uppskattar dessa förslag, Anna. Jag ska ge dem ett försök och se hur det fungerar. Du är välkommen, John. Jag tror att det kommer att bli mer hanterbart att hitta tiden med dessa strategier. Jag känner mig motiverad. Tack för din hjälp och vägledning. När som helst, John. Jag är här för att hjälpa dig att hitta den tiden för det som är viktigt för dig. Lektion 7. Har du ditt pass och visum redo? Har du ditt pass och visum redo? Ja, jag såg till att förnya mitt pass i god tid. Bra tänkande. Jag måste kontrollera om mitt pass fortfarande är giltigt. Se till att göra det snart. Vi vill inte ha några överraskningar i sista minuten. Absolut. Jag kontrollerar och förnyar det om det behövs. Och hur är det med ditt visum? Har du tittat på kraven? Inte än. Jag är inte säker på om jag behöver visum för vår destination. Det är viktigt att ta reda på det. Låt oss undersöka visumkraven tillsammans. Det låter som en plan. Jag samlar all nödvändig information. Beroende på destination kan vi behöva ansöka om visum i förväg. Jag kommer att göra en anteckning för att starta visumansökningsprocessen om det behövs. Glöm inte att kontrollera behandlingstiden och eventuella stöddokument som krävs. Jag ska se till att samla in alla nödvändiga dokument i förväg. Jättebra. Att vara förberedd med våra pass och visum ger oss sinnesfrid. Verkligen. Det är ett viktigt steg för att säkerställa en smidig resa. När vi har sorterat allt pappersarbete kan vi fokusera på att njuta av vår resa. Jag ser fram emot det.
Tack för att du påminner mig om pass och visum. Du är välkommen, John. Låt oss hålla oss organiserade och göra allt redo för vårt äventyr. Lektion 8. Har du börjat leta efter en lägenhet än? Har du börjat leta efter en lägenhet än? Ja, jag har precis börjat. Det är ganska spännande. Det är jättebra. Något specifikt område du är intresserad av? Jag funderar på några stadsdelar nära min arbetsplats. Bra idé. Vad sägs om storleken på lägenheten? Letar du efter något rimligt? Jag föredrar en mysig plats, inget för stort. Förståeligt. Och hur är det med budgeten? Har du satt en gräns? Ja, jag har en budget i åtanke. Jag vill inte spendera för mycket. Det är smart. Det är viktigt att vara ekonomiskt ansvarig. Absolut. Jag vill hitta en plats som passar mina behov utan att bryta banken. Jag håller helt med. Ta dig tid och utforska olika alternativ. Du hittar den perfekta lägenheten. Tack. Jag ska fortsätta leta och förhoppningsvis hitta mitt perfekta hem snart. Lycka till med din lägenhetsjakt. Låt mig veta om du behöver hjälp. Tack, John. Jag uppskattar ditt stöd. Lektion 9. Vad sägs om att få en taxi härifrån? Vad sägs om att ta en taxi härifrån? Låter som en bra idé, John. Det skulle rädda oss från att gå hela vägen till huvudvägen. Exakt, Anna. Det är bekvämare, särskilt om vi har tunga väskor eller om vädret inte är gynnsamt. Håller med. Låt oss leta efter en taxistation eller en närliggande plats där taxibilar vanligtvis hämtar passagerare. Jag ser en där borta. Anna, låt oss gå i den riktningen. Bra, John. Vi kan vänta där och signalera för en taxi när en kommer. Det borde inte ta för lång tid, med tanke på att vi är i ett livligt område. Förhoppningsvis kommer det att finnas taxibilar tillgängliga. Om inte, kan vi överväga andra transportalternativ. Det är sant, Anna. Vi kan utforska ridderkörningstjänster eller kollektivtrafik om det behövs. Låt oss hålla utkik efter eventuella taxibilar som närmar oss medan vi väntar. Definitivt. Anna, vi vill inte missa en om den är tillgänglig. Åh, titta! Jag ser en taxi närma sig. Låt oss vifta med händerna för att få förarens uppmärksamhet. Perfekt timing. Anna, låt oss se till att föraren ser oss och stannar. Taxin håller på att köra över. Låt oss komma in snabbt. Efter dig, Anna. Jag följer dig in i taxin. Tack, John. Låt oss ge föraren vår destination och njuta av en bekväm åktur. Håller med, Anna. Nu kan vi koppla av och låta taxin ta oss dit vi behöver åka. Lektion 10. Fysisk aktivitet under dagen kan göra en verklig skillnad. Anna, fysisk aktivitet hela dagen kan göra en verklig skillnad. Du har rätt, John. Jag ska inte underskatta den inverkan det kan ha på vårt välbefinnande. Absolut. Det ökar energin, förbättrar humöret och hjälper till att upprätthålla en hälsosam vikt. Jag håller med. Vi bör hitta aktiviteter vi tycker om och göra dem till en vanlig del av vår dag. Att ta små steg som att gå,
Använda trappor eller göra sträckor kan lägga sig. Definitivt. Varje liten bit räknas, och vi bör inte slå oss själva om vi inte kan göra intensiva träningspass. Du har rätt, Anna. Vi borde inte känna oss skyldiga. Det handlar om att ha ett balanserat perspektiv. Tack för att du påminner mig, John. Jag ska fokusera på vad som fungerar för mig och min livsstil. Det är ett hälsosamt förhållningssätt, Anna. Hitta glädje i fysisk aktivitet och upprätthålla en hållbar rutin. Det ska jag göra, John. Det handlar om att förbättra välbefinnandet, inte sätta press eller skuld på oss själva. Exakt, Anna. Små steg leder till positiva förändringar. Ta hand om dig själv och njut av processen. Lektion 11. Vår online-närvaro har blivit allt viktigare nu för tiden. Låter intressant, Anna. Vad tänker du på? Väl, jag har märkt att vår online-närvaro har blivit allt viktigare nu för tiden. Du har rätt, Anna. Med ökningen av sociala medier och digitala plattformar är det avgörande att hantera vår online-image. Exakt. Vår online-närvaro kan påverka våra personliga och professionella liv på olika sätt. Det är sant. Det kan påverka jobbmöjligheter, nätverk och till och med personliga relationer. Jag har funderat på hur vi kan använda vår online-närvaro till vår fördel. Det är en bra idé, Anna. Det är viktigt att skapa en positiv och autentisk online-bild. Jag anser att vi bör sträva efter en balans mellan att dela våra prestationer och upprätthålla integriteten. Absolut. Att vara medveten om vad vi publicerar och engagera oss positivt med andra kan göra skillnad. Jag tycker också att det är viktigt att hålla sig uppdaterad med sekretessinställningar och vara försiktig med vad vi delar. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Att skydda vår personliga information är avgörande i den digitala tidsåldern. Genom att vara uppmärksamma på vår online-närvaro kan vi bygga en stark och professionell image. Det är en kontinuerlig process, men med rätt tillvägagångssätt kan vi få vår online-närvaro att fungera för oss. Det är målet, John. Låt oss utnyttja kraften i internet för att skapa en positiv inverkan i våra liv. Det är jag med på, Anna. Låt oss vara avsiktliga om vår online-närvaro och få det att fungera till vår fördel. Lektion 12. Jag hittade det här nya kaféet i stan. Anna, jag hittade det här nya kaffet i stan. Stämningen är perfekt och kaffet är fantastiskt. Låter jättebra, John. Är det öppet på helgerna också? Nej, jag är rädd att det bara är öppet från måndag till fredag. Det är ett veckodagscafé. Åh, det är synd. Jag hoppades att besöka den på helgerna. Jag förstår. Anna, vi kan fortfarande planera en vardagsutflykt där. Det kommer att bli en trevlig paus från vår rutin. Du har rätt, John. Det kan vara en uppfriskande omväxling att börja dagen på kaffet innan jobbet. Absolut. Vi kan njuta av en läcker kopp kaffe och kickstarta våra morgnar på en positiv ton. Jag ser fram emot det, John. Vi planerar att besöka kaffet nästa vecka. Låter som en plan, Anna. Vi kommer att ha ett kaffeäventyr på vardagar och njuta av upplevelsen. Det är alltid spännande att upptäcka nya platser och skapa minnesvärda stunder. Jag kan inte vänta. Inte jag heller, Anna. Det är de små sakerna som detta som gör livet roligare och livligare.
Lektion 13. Jag har märkt att du hanterar tidskrävande möten riktigt bra. Anna, jag har märkt att du hanterar tidskrävande möten riktigt bra. Hur gör du det? Tja, John. Jag försöker sätta tydliga mål innan mötet börjar. Det är en smart inställning, Anna. Det hjälper till att hålla diskussionen fokuserad och produktiv. Exakt. Att ha en tydlig agenda och specifika mål kan förhindra att möten blir för långa. Jag har också märkt att du skapar en miljö där alla känner sig bekväma att dela sina idéer. Ja, John. Att uppmuntra öppen kommunikation och aktivt deltagande kan effektivisera mötena. Det är imponerande hur du lyckas hålla alla engagerade och på rätt spår. Tack, John. Jag tror på att skapa en samarbetsatmosfär där allas input värderas. Det är en bra inställning att ha, Anna. Det främjar kreativitet och effektivt beslutsfattande. Jag har också lärt mig att vara uppmärksam på tiden och försiktigt styra konversationen tillbaka till huvudämnet om det avviker från spåret. Det är en värdefull skicklighet, Anna. Det hjälper till att förhindra onödiga tangenter och håller mötet fokuserat. Sammantaget handlar det om att vara organiserad, förberedd och respektera allas tid. Det kan jag se, Anna. Ditt sätt att hantera möten är lovat och ger positiva resultat. Tack, John. Jag tror att effektiva möten bidrar till en mer produktiv arbetsmiljö. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Dina strategier är inspirerande och jag kommer definitivt att tillämpa dem på mina egna möten. Jag är glad att höra det, John. Jag är säker på att du kommer att hantera dina möten med stor effektivitet. Tack för ditt förtroende, Anna. Låt oss fortsätta lära av varandra och skapa framgångsrika samarbeten. Lektion 14. Jag har försökt vara mer produktiv och undvika förhalning. Anna, jag har försökt vara mer produktiv och undvika förhalning. Har du några tips? Definitivt, John. En strategi som jag tycker är till hjälp är att dela upp uppgifter i mindre, hanterbara steg. Låter praktiskt, Anna. Det kan göra att stora uppgifter känns mindre överväldigande. Exakt. Genom att fokusera på ett litet steg i taget är det lättare att komma igång och hålla sig motiverad. Jag ser värdet i det tillvägagångssättet. Det hjälper till att förhindra att förhalning kryper in. Ett annat tips är att sätta specifika tidsfrister för varje steg för att hålla mig ansvarig. Det är vettigt, Anna. Tidsfrister kan ge en känsla av brådska och hjälpa oss att hålla oss på rätt spår. Dessutom försöker jag eliminera distraktioner så mycket som möjligt när jag arbetar med en uppgift. Att minimera distraktioner är avgörande, Anna. Det gör att vi kan behålla fokus och arbeta mer effektivt. Jag tycker också att det är bra att ta korta pauser mellan uppgifterna för att ladda och undvika utbrändhet. Att ta pauser är avgörande för produktiviteten, Anna. Det hjälper oss att behålla vår energi och mentala klarhet. Slutligen prioriterar jag uppgifter baserat på deras betydelse och brådska, vilket hjälper mig att hålla mig organiserad. Prioritering är nyckeln, Anna. Det säkerställer att vi tar itu med de mest kritiska uppgifterna först. Absolut, John. Genom att implementera dessa strategier har jag kunnat övervinna förhalning och åstadkomma mer. Dina tips är värdefulla, Anna.
Jag kommer att införliva dem i min rutin och arbeta med att bli mer produktiv. Jag är glad att höra det, John. Tillsammans kan vi nå våra mål och få ut det mesta av vår tid. Definitivt. Anna, låt oss stödja varandra i vår resa mot produktivitet och framgång. Lektion 15. Har det skett någon utveckling inom det medicinska området nyligen? Anna, har det skett någon utveckling inom det medicinska området nyligen? Ja, John. Det har skett betydande framsteg inom olika medicinska områden. Det är fascinerande. Anna, kan du ge mig några exempel? Visst. En anmärkningsvärd utveckling är framstegen inom personlig medicin och genetiska terapier. Personlig medicin låter lovande. Hur fungerar det? Det handlar om att skräddarsy medicinska behandlingar till en individs specifika genetiska sammansättning och egenskaper. Det är otroligt. Det kan revolutionera vårt sätt att närma oss vården. Absolut. Det har potential att förbättra behandlingsresultaten och minimera biverkningar. Vad sägs om andra medicinska områden? Några anmärkningsvärda framsteg? Ett annat framstegsområde är inom artificiell intelligens och maskininlärning. Hur bidrar AI till medicin? AI kan analysera stora mängder medicinsk data och hjälpa till med diagnos, förutsägelse och behandlingsplanering. Det är imponerande. Det kan förbättra noggrannheten och effektiviteten av medicinska ingrepp. Definitivt. AI har potential att stödja vårdpersonal och förbättra patientvården. Finns det någon annan utveckling du vill nämna, Anna? Ytterligare ett betydande framsteg är inom regenerativ medicin och vävnadsteknik. Det låter spännande. Hur fungerar det? Forskare gör framsteg när det gäller att odla vävnader och organ i labbet för transplantationsändamål. Det är anmärkningsvärt. Det kan potentiellt åtgärda bristen på donatororgan. Ja, det ger hopp för patienter i behov av organtransplantationer och kan revolutionera fältet. Tack för att du delar med dig av denna spännande utveckling, Anna. Framtiden för medicin ser lovande ut. Du är välkommen, John. Det är verkligen en spännande tid, och jag ser fram emot fler framsteg inom det medicinska området. Likaså, Anna. Låt oss hålla oss informerade och fortsätta lära oss om dessa anmärkningsvärda genombrott. Lektion 16. Behöver jag några specifika dokument för incheckning? Anna, jag planerar en resa. Behöver jag några specifika dokument för incheckning? Ja, John. Giltig legitimation eller pass krävs vid incheckning på de flesta ställen. Det är vettigt. Jag ska se till att ta med mig mitt pass. Det är en bra idé, John. Det är alltid bättre att vara beredd och ha nödvändiga dokument till hands. Jag håller med, Anna. Det är en viktig del av reseprocessen att ha korrekt identifiering. Absolut. Det garanterar en smidig incheckningsupplevelse och efterlevnad av regler. Jag kommer att dubbelkolla giltigheten av mitt pass före resan för att undvika problem. Det är ett smart drag, John. Det är viktigt att ha ett giltigt pass för att komma in i ett annat land. Jag ska också göra en kopia av mitt pass, för säkerhets skull. Det är en bra försiktighetsåtgärd, John. Det kan komma till nytta i händelse av oväntade situationer.
Jag kommer att förvara fotokopian på en separat plats från mitt pass för ökad säkerhet. Det är ett klokt beslut, John. Det är viktigt att hålla våra resehandlingar trygga och säkra. Tack för att du påminner mig, Anna. Det är viktigt att ha alla nödvändiga dokument för en problemfri resa. Du är välkommen, John. Jag hoppas att du får en fantastisk och smidig resa. Det uppskattar jag, Anna. Jag ska se till att ha allt i ordning för en bekymmersfri reseupplevelse. Lektion 17. Jag har försökt skapa en träningsrutin. Anna, jag har försökt skapa en träningsrutin. Några förslag på var du ska börja? Tja, John. Ett bra sätt att börja är genom att införliva några konditionsträningar i din rutin. Det låter som en plan. Anna, vilken typ av konditionsträning rekommenderar du? Jag föreslår att du börjar med en 10 minuters joggingtur eller snabb promenad för att få upp din puls och värma upp dina muskler. Det låter genomförbart. Det är ett bra sätt att få blodet att flyta och förbereda sig för träningen. Ja, det hjälper till att öka din totala uthållighet och uthållighet också. Ska jag gå vidare till tyngdlyftning efter joggen? Ja, tyngdlyftning är ett utmärkt sätt att bygga styrka och tona dina muskler. Hur ska jag närma mig tyngdlyftning som nybörjare? Börja med lättare vikter och fokusera på rätt form och teknik. Gradvis öka vikten när du känner dig mer bekväm och säker. Det är vettigt. Jag kommer att se till att prioritera rätt form för att förhindra skador. Det är viktigt, John. Det är bättre att lyfta lättare vikter med rätt form än att lyfta tunga vikter med dålig form. Jag tänker på det. Anna, konsistens och gradvis utveckling verkar vara nyckeln. Absolut, John. Konsistens är avgörande för att se framsteg och skörda fördelarna med dina träningspass. Tack för råd, Anna. Jag kommer att införliva en 10 minuters joggingtur och tyngdlyftning i min rutin. Du är välkommen, John. Jag är säker på att du kommer att njuta av fördelarna med regelbunden träning och må bra. Jag är glad att börja denna fitnessresa. Anna, här är vi på väg mot en friskare och starkare framtid. Lektion 18. Känner du till några bra hotell där? Anna, jag planerar en resa till London. Känner du till några bra hotell där? Ja, John. Jag rekommenderar Hilton nära stadens centrum. Låter som ett bra läge. Anna, vad gör det till ett bra val? Hilton är känt för sina bekväma rum, utmärkt service och bekväma bekvämligheter. Det är precis vad jag letar efter. Jag vill ha en bekväm och trevlig vistelse. Hilton erbjuder också en mängd olika matställen, ett fitnesscenter och ett spa. Det är fantastiskt att höra. Det är alltid trevligt att ha bekvämligheter på hotellet. Absolut, John. Det bidrar till den övergripande bekvämligheten och förbättrar gästupplevelsen. Ligger Hilton nära populära sevärdheter i London? Ja, det ligger nära många kända landmärken och attraktioner, vilket gör det till en bekväm bas för att utforska staden. Det är perfekt. Jag vill få ut det mesta av min tid i London och besöka så många platser som möjligt. Att bo på Hilton kommer definitivt att göra det lättare för dig att ta dig runt och utforska, John. Tack för rekommendationen, Anna.
Jag ska titta på att boka ett rum på Hilton för min resa. Du är välkommen, John. Jag är säker på att du kommer att ha en underbar vistelse och njuta av din tid i London. Jag uppskattar din hjälp, Anna. Jag ser fram emot en fantastisk resa och en bekväm vistelse på Hilton. Lektion 19. Bodde du på ett hotell eller hyrde ett boende? Anna, jag åkte nyligen på semester. Bodde du på hotell eller hyrde ett boende? Det var lite annorlunda den här gången, John. Jag bestämde mig för att hyra ett boende istället för att bo på ett hotell. Det är intressant, Anna. Vad fick dig att välja en hyra istället? Att hyra ett boende gav mig en mer hemtrevlig känsla och friheten att laga mina egna måltider. Jag kan se hur det skulle vara tilltalande, Anna. Det erbjuder en annan upplevelse än att bo på ett hotell. Ja, det tillät mig att fördjupa mig i den lokala kulturen och känna mig som en tillfällig lokal invånare. Tyckte du att processen med att hyra ett boende var enkelt och bekvämt? Absolut, John. Det finns många onlineplattformar som gör det enkelt att hitta och boka hyresfastigheter. Det är bra att veta. Det verkar som ett genomförbart alternativ för framtida resor. Det är det definitivt, John. Det kan också vara mer kostnadseffektivt, särskilt för längre vistelser eller när du reser i grupp. Hade du några utmaningar eller nackdelar med hyresboendet? En utmaning var att se till att hyresfastigheten uppfyllde mina förväntningar och matchade den angivna beskrivningen. Det är förståeligt. Det är viktigt att göra grundlig forskning och läsa recensioner innan du gör en bokning. Exakt, John. Det hjälper till att ha en tydlig förståelse för vad du kan förvänta dig och undvika överraskningar. Jag ska överväga att hyra ett boende för min nästa resa, Anna. Det låter som ett smart drag. Jag är glad att höra det, John. Jag är säker på att du kommer att njuta av den olika upplevelsen den erbjuder. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet, Anna. Det är alltid bra att utforska olika boendealternativ. Du är välkommen, John. Jag hoppas att du har en fantastisk tid på din nästa semester, oavsett om du väljer ett hotell eller hyresboende. Det uppskattar jag, Anna. Jag håller mina alternativ öppna och gör det bästa valet för mina reseplaner. Lektion 20. Några spännande planer eller projekt. Anna, hur har du mått på sistone? Några spännande planer eller projekt? Inte mycket, John. Jag har egentligen bara tagit det lugnt och njutit av lite stillestånd. Låter fint, Anna. Det är viktigt att ta en paus och ladda ibland. Absolut, John. Det hjälper till att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv och förhindra utbrändhet. Jag håller helt med. Ibland kan lite avkoppling gå långt. Definitivt. Det gör att vi kan föryngra oss och komma tillbaka uppdaterade och mer produktiva. På tal om det, vi borde komma ikapp snart. Det var ett tag sedan vi pratade sist. Du har rätt, John. Jag saknar våra samtal. Låt oss hitta en tid som fungerar för oss båda. Det låter som en plan, Anna. Jag kontaktar dig snart för att planera en catch-up-session. Det skulle vara jättebra, John. Jag ser fram emot att höra om dina senaste erfarenheter och uppdateringar. Likaså, Anna. Det ska bli trevligt att dela och återansluta. Ta hand om dig och prata med dig snart. Du också,
John. Ta hand om dig och håll dig frisk. Ser fram emot vårt samtal. Lektion 21. Har du någonsin framfört eller ställt ut ditt arbete? Anna, jag såg några av dina senaste konstverk online. Trevliga val. Har du någonsin framfört eller ställt ut dina verk? Tack, John. Ja, jag har haft möjlighet att ställa ut mina verk i några lokala gallerier. Det är fantastiskt, Anna. Att ställa ut ditt arbete måste vara en givande upplevelse. Det är det definitivt, John. Det är en chans att visa upp min konst och få feedback från andra. Har du någonsin framfört ditt konstverk i några live-evenemang eller shower? Ja, jag har deltagit i några konstmässor och livemålningsevenemang där jag skapar konst framför en publik. Låter spännande, Anna. Att utföra din konst måste lägga till en unik dynamik i den kreativa processen. Absolut, John. Det gör att jag kan interagera med tittarna och dela den konstnärliga resan i realtid. Har ni några kommande utställningar eller föreställningar planerade? Inte för tillfället, John. Jag har fokuserat mer på att skapa nya bitar och utforska olika tekniker. Det låter som ett bra tillvägagångssätt, Anna. Det är viktigt att ägna tid åt konstnärlig utforskning. Jag håller med, John. Det håller den kreativa processen fräsch och möjliggör personlig tillväxt som konstnär. Jag ser fram emot att se mer av dina konstverk och kanske delta i en av dina framtida utställningar eller föreställningar. Tack, John. Jag kommer definitivt att hålla dig uppdaterad om kommande evenemang eller shower. Det skulle vara fantastiskt, Anna. Fortsätt med det fantastiska arbetet, så fortsätter jag att stödja din konstnärliga resa. Jag uppskattar ditt stöd, John. Det betyder mycket för mig. Tack. Du är välkommen, Anna. Det är mitt nöje. Fortsätt att skapa och inspirera andra med din talang. Lektion 22. Vi kan fokusera på att planera aktiviteter. Anna, vi har slutfört våra researrangemang. Flyg och boende sorteras. Nu kan vi fokusera på planering av aktiviteter. Det är jättebra, John. Att ha logistiken på plats gör det lättare att planera vår resplan. Exakt, Anna. Vi bör få ut det mesta av vår resa och utforska de bästa attraktionerna. Finns det några specifika aktiviteter eller platser du är intresserad av att besöka? Jag är angelägen om att utforska den lokala kulturen, prova traditionell mat och besöka historiska landmärken. Det låter fantastiskt, John. Vi kan inkludera besök på museer, lokala marknader och ikoniska landmärken i våra planer. Jag har också hört talas om några vackra vandringsleder och natursköna platser i närheten. Det skulle vara fantastiskt att tillbringa lite tid i naturen. Absolut, John. Att lägga till utomhusaktiviteter och naturvandringar ger en fin balans i vår resplan. Har du några rekommendationer för platser eller aktiviteter som du måste besöka i området? Jag föreslår att du kollar in det lokala turistinformationscentret för rekommendationer skräddarsydda för våra intressen. De kommer att ha de bästa förslagen. Det är en bra idé, Anna. De kommer att ha uppdaterad information om evenemang och attraktioner. Vi bör också vara flexibla med våra planer, ge utrymme för spontana upptäckter och lokala rekommendationer. Instämmer helt och hållet, Anna. Det är alltid spännande att snubbla på dolda pärlor och oväntade upplevelser.
Låt oss se till att lämna lite ledig tid i vårt schema för oplanerade äventyr. Absolut, Anna. På så sätt kan vi gå med flödet och helt omfamna andan i vår resa. Jag ser verkligen fram emot att utforska och skapa oförglömliga minnen tillsammans, John. Jag också, Anna. Det kommer att bli en fantastisk resa fylld med nya upplevelser och delade äventyr. Låt oss få ut det mesta av det, John. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på detta reseäventyr med dig. Likaså, Anna. Det kommer att bli en otrolig resa. Gör dig redo för några oförglömliga stunder. Lektion 23. Jag insåg att jag behöver nya kläder. Anna, jag insåg att jag behöver nya kläder. Låt oss shoppa. Säker, John. Vilken typ av kläder letar du efter? Jag behöver lite avslappnade och bekväma kläder för vardagskläder. Jättebra. Har du några specifika färger eller stilar i åtanke? Jag föredrar neutrala färger som svart, grå och marinblå. När det gäller stilar gillar jag en blandning av klassiskt och modernt. Det är en bra utgångspunkt, John. Vi kan leta efter mångsidiga bitar som enkelt kan blandas och matchas. Absolut, Anna. Jag vill bygga en garderob som är både snygg och funktionell. Vi kan börja med att kolla in några populära klädbutiker i området. Låter som en plan, Anna. Jag är öppen för att utforska olika butiker och prova olika stilar. Det är alltid en bra idé att prova kläder innan du köper. Det hjälper till att säkerställa en korrekt passform. Jag håller med, Anna. Passform är viktigt för både komfort och stil. Vi kan också hålla utkik efter pågående försäljning eller rabatter för att få ut det mesta av vår shoppingresa. Det är en smart inställning, Anna. Det hjälper oss att få ut det mesta av vår budget. Glöm inte att överväga väder- och säsongskläder också. Du har rätt, Anna. Det är viktigt att välja kläder som passar för den aktuella säsongen. Låt oss göra en lista över de viktigaste sakerna du behöver och prioritera dem under vår shoppingrunda. Det är en bra idé, Anna. Det kommer att hålla oss fokuserade och organiserade. Jag ser fram emot att hjälpa dig hitta några fantastiska nya tillägg till din garderob, John. Tack, Anna. Din hjälp och modekänsla kommer att uppskattas mycket. Det är ett nöje, John. Låt oss göra denna shoppingresa rolig och framgångsrik. Absolut, Anna. Jag är glad att renovera min garderob med din hjälp. Låt oss komma igång. Lektion 24. Jag har precis börjat ett nytt jobb och behöver professionella kläder. Anna, jag har några spännande nyheter. Jag har precis börjat ett nytt jobb och behöver professionella kläder. Grattis, John. Det är bra nyheter. Att klä sig professionellt är viktigt för att göra ett gott intryck. Tack, Anna. Jag vill se till att jag har rätt klädsel för arbetsplatsen. Definitivt. Har du kontrollerat om det finns en klädkod eller några specifika krav? Ja, företaget nämnde en affärsklädsel för casual. Så jag behöver en blandning av formella och semiformella outfits. Det är en bra utgångspunkt, John. Vi kan leta efter bitar som är mångsidiga och kan bäras i olika kombinationer. Jag håller med, Anna. Jag vill ha några nyckelbitar som jag kan mixa och matcha för att skapa olika outfits. Vad sägs om att vi börjar med att leta efter ett par välsittande klänningsskjortor och några par byxor?
Det låter som en plan, Anna. Jag kan bära klänningsskjortorna med olika slipsar eller lägga dem med tröjor eller kavajer. Perfekt. Vi kan också leta efter ett bekvämt par skor som är lämpliga för arbetsplatsen. Ja, ett bra par skor är avgörande för ett professionellt utseende och för att vara bekväm hela dagen. Glöm inte att överväga tillbehör som bälten och ett klassiskt armbandsur för att komplettera den professionella ensemblen. Du har rätt, Anna. Dessa små detaljer kan göra en stor skillnad för att slutföra det övergripande utseendet. Låt oss också hålla utkik efter pågående försäljning eller rabatter för att få ut det mesta av vår shoppingresa. Det är en smart idé, Anna. Det hjälper mig att bygga en professionell garderob utan att bryta banken. Jag är glad att hjälpa dig att hitta den perfekta professionella klädseln, John. Du kommer att se skarp och säker ut på ditt nya jobb. Tack, Anna. Din vägledning och modeexpertis uppskattas mycket. Det är ett nöje, John. Låt oss göra denna shoppingresa framgångsrik. Här är ditt nya jobb och en snygg garderob. Skål för det, Anna. Jag är tacksam över att ha dig som min shoppingpartner. Låt oss få det att hända. Lektion 25. Jag har funderat på vår nästa semester. Anna, jag har funderat på vår nästa semester. Thailand är känt för sina vackra stränder, medan Japan är känt för sin rika historia. Båda destinationerna låter fantastiskt, John. Vi har ett val mellan att koppla av på fantastiska stränder eller fördjupa oss i en fascinerande kultur. Det är sant, Anna. Thailand erbjuder hisnande kustlandskap och möjlighet att varva ner vid havet. Tänk dig att promenera längs vita sandstränder och njuta av kristallklart vatten. Det skulle vara en perfekt tropisk tillflyktsort. Och Japan, med sina gamla tempel, traditionell arkitektur och djupa historiska rötter, skulle ge en unik kulturell upplevelse. Ja, John. Att utforska historiska platser, som Kyotos tempel eller Tokyos gamla slott, skulle vara ett berikande äventyr. Vi skulle ha chansen att bevittna traditionella teceremonier, besöka vackra trädgårdar och till och med uppleva det pulserande nattlivet. Absolut, John. Japans blandning av tradition och modernitet är verkligen fängslande. Å andra sidan, i Thailand, kunde vi öhoppa, snorkla i klart vatten och njuta av utsökt thailändsk mat. Att prova lokala delikatesser som pad thai eller njuta av en avkopplande thailändsk massage skulle vara otroligt. Det är ett tufft beslut, Anna. Båda destinationerna erbjuder otroliga upplevelser och minnen. Kanske kan vi överväga tiden på året, våra personliga preferenser och de aktiviteter vi är mest glada över. Det är ett bra tillvägagångssätt, Anna. Vi bör överväga vad som resonerar med oss mest och överensstämmer med våra intressen. Oavsett vilken destination vi väljer, jag är säker på att vi kommer att få en oförglömlig upplevelse tillsammans, John. Jag håller med, Anna. Det viktigaste är att spendera kvalitetstid tillsammans och skapa varaktiga minnen. Låt oss ta lite tid att undersöka och diskutera vidare. Vi kommer att fatta ett välgrundat beslut och planera en otrolig semester. Låter som en plan, Anna. Jag är glad att utforska dessa alternativ och planera ett äventyr för livet med dig. Jag också, John. Låt oss fatta detta beslut och börja räkna ner dagarna till vår nästa fantastiska resa. Lektion 26. Målade du en bild? Anna, målade du en bild? Jag hörde att du har utforskat din kreativa sida.
Nej, John, jag har inte målat en bild. Jag är inte riktigt konstnärlig. Det är okej, Anna. Det finns många andra sätt att uttrycka kreativitet. Har du provat någon annan konstnärlig verksamhet? Väl, jag tycker om att skriva och fotografera. De tillåter mig att uttrycka mig på olika sätt. Det är underbart, Anna. Skrivande och fotografering är bra utlopp för kreativitet och självuttryck. Jag tycker att skrivande är ett terapeutiskt sätt att dela mina tankar och känslor. Det är fantastiskt hur ord kan måla en bild i läsarens sinne. Din skrivförmåga måste vara imponerande. Tack, John. Jag försöker mitt bästa för att förmedla mina tankar och känslor genom ord. Och fotografering fångar ögonblick och berättar historier genom bilder. Det är ett kraftfullt medium. Definitivt, John. Jag tycker om att fånga vackra landskap och uppriktiga stunder med min kamera. Det är fantastiskt, Anna. Dina fotografier måste vara en återspegling av ditt unika perspektiv. Jag hoppas det, John. Det är alltid givande att fånga ett speciellt ögonblick eller framkalla en känsla genom ett fotografi. Även om målning inte är din grej är det viktigt att utforska olika kreativa vägar och hitta vad som resonerar med dig. Jag håller med, John. Alla har sitt eget unika sätt att uttrycka sig konstnärligt. Absolut, Anna. Det handlar om att hitta glädje och uppfyllelse i den kreativa processen, oavsett medium. Jag är glad att vi kan uppskatta och stödja varandras kreativa strävanden, John. Jag också, Anna. Det är inspirerande att se hur vi kan uttrycka oss på olika sätt. Låt oss fortsätta utforska vår kreativitet och uppmuntra varandra på vägen. Definitivt, Anna. Här är att omfamna våra individuella konstnärliga resor och hitta uppfyllelse i våra kreativa sysslor. Lektion 27. Har du någonsin varit på Maldiverna? Anna, har du någonsin varit på Maldiverna? Jag har hört att det har orörda vatten och vita sandstränder. Nej, John, jag har inte varit där än, men det är definitivt på min resebucketlista. Jag har sett bilder, och det turkosa vattnet och den pulverformiga vita sanden ser helt fantastisk ut. Det låter som ett tropiskt paradis, John. Jag kan föreställa mig hur avkopplande och vackert det måste vara. Ja, Anna. Maldiverna är kända för sin hisnande naturliga skönhet och lyxiga orter. Jag har hört att undervattensvärlden där också är otrolig, med levande korallrev och mångsidigt marint liv. Det stämmer, Anna. Snorkling eller dykning på Maldiverna skulle vara en dröm som går i uppfyllelse för naturentusiaster. Och tänk dig att slappa på stranden, känna den mjuka sanden mellan tårna och njuta av solen. Det är ett perfekt resmål för avkoppling och njuta av naturens lugn, bort från liv och rörelse. Jag kan redan föreställa mig att jag smuttar på en uppfriskande drink medan jag beundrar den pittoreska utsikten. Och ta lugna promenader längs strandlinjen och lyssna på vågornas milda ljud. Vi borde definitivt planera en resa dit någon gång, John. Det skulle vara en oförglömlig upplevelse. Jag håller med, Anna. Låt oss göra det till ett mål att besöka Maldiverna och skapa minnen i det tropiska paradiset. Jag kan inte vänta på att den dagen ska komma, John. Det kommer att bli en drömsemester för oss båda. Absolut, Anna. Här är det framtida äventyret att utforska det orörda vattnet och vita sandstränderna på Maldiverna. Lektion 28.
Att hantera stress kan vara en kamp för många av oss. Anna, att hantera stress kan vara en kamp för många av oss. Vad har du gjort för att hantera det? Tja, John, jag har provat några olika saker. En sak som hjälper mig är att öva mindfulness och meditation. Det är jättebra. Anna, att ta sig tid att vara närvarande och fokusera på nuet kan säkert minska stressen. Ja, det tillåter mig att tysta mitt sinne och hitta lite inre lugn mitt i kaoset. Jag har försökt djupa andningsövningar när jag känner mig överväldigad. Det hjälper mig att slappna av och återfå klarhet. Djup andning är en enkel men effektiv teknik, John. Det är fantastiskt hur något så grundläggande kan ha en positiv inverkan. Absolut. Anna. En annan sak jag har gjort är att delta i regelbunden fysisk träning, som att springa eller göra yoga. Träning är ett bra sätt att frigöra spänningar och öka endorfiner, de må bra-hormonerna. Det gör det verkligen. Anna, jag känner en känsla av prestation och en ökning av positivitet efter ett bra träningspass. Jag har också ansträngt mig för att prioritera egenvård och avkoppling. Att ta tid för mig själv och göra saker jag tycker om hjälper mig att ladda. Det är viktigt, Anna. Vi måste ta hand om oss själva för att kunna hantera stress bättre. Definitivt, John. Och att prata med nära och kära och söka stöd när det behövs har varit avgörande för mig. Det är viktigt att ha ett stödsystem, Anna. Att dela våra tankar och känslor kan ge tröst och perspektiv. Exakt, John. Det är lugnande att veta att vi inte är ensamma i våra kamper. Vi är alla i det här tillsammans, Anna. Det är uppmuntrande att se hur vi kan hitta sätt att hantera stress och ta hand om oss själva. Absolut, John. Genom att vara proaktiva och utforska olika tekniker kan vi utveckla effektiva strategier för stresshantering. Låt oss fortsätta att prioritera vårt välbefinnande och stödja varandra på denna resa, Anna. Jag kunde inte hålla med mer, John. Här är att hitta balans och hantera stress på ett hälsosamt och hållbart sätt. Lektion 29. Jag kan inte vänta på att vår semester börjar. Anna, med alla dessa planer vi har gjort kan jag inte vänta på att vår semester ska börja. Jag känner likadant, John. Det kommer att bli en spännande och minnesvärd tillflyktsort. Absolut, Anna. Jag ser fram emot att utforska nya platser och skapa underbara minnen tillsammans. Jag också, John. Jag kan redan föreställa mig vilka äventyr vi kommer att ha och de erfarenheter vi kommer att dela. Det kommer att bli en uppfriskande paus från våra dagliga rutiner och en chans att ladda. Och Jag det håller bästa med, är att vi kommer John. att ha varandras Att gå bort sällskap från våra under vanliga hela liv resan. och fördjupa oss i nya omgivningar Det kommer är att det vara som gör det uppfriskande. ännu mer speciellt, John. Att ha dig vid min sida gör varje upplevelse mer meningsfull. Likaså, Anna. Vi är ett fantastiskt team och jag är tacksam över att ha dig som min resesällskap. Tack, John. Jag känner på samma sätt. Tillsammans gör vi denna semester oförglömlig. Så låt oss räkna ner dagarna, Anna, och gör oss redo för ett otroligt äventyr. Absolut, John. Tiden kommer att flyga förbi och innan vi vet ordet av det, vi börjar på vår efterlängtade semester. Här är förväntan och spänningen som byggs upp, Anna. Vår semester kommer att bli fantastisk. Jag kunde inte hålla med mer, John. Låt oss göra det mesta av det och njuta av varje ögonblick. Lektion 30.
Var priserna också rimliga? Anna, du nämnde att du gick och shoppade tidigare. Var priserna också rimliga? Ja, John. Jag blev positivt överraskad av priserna. De var ganska rimliga. Det är bra att veta, Anna. Det är alltid trevligt när vi kan hitta bra erbjudanden och inte bryta banken. Absolut, John. Det gör shoppingupplevelsen ännu roligare när vi känner att vi får valuta för pengarna. Jag håller med, Anna. Det är viktigt att hitta en balans mellan kvalitet och prisvärdhet. Och jag måste säga, försäljningen och rabatterna hjälpte definitivt till att få några bra fynd. Det är en bonus, Anna. Att dra nytta av försäljning och rabatter kan spara oss lite extra pengar. Jag såg till att jämföra priser och leta efter de bästa erbjudandena innan jag gjorde några köp. Smart drag, Anna. Det är alltid klokt att göra lite research och shoppa runt för de bästa priserna. Ja, John. Jag ville se till att jag fick ett rimligt pris för de varor jag ville köpa. Det låter som om du har lyckats, Anna. Att hitta rimliga priser och bra fynd är en win-win situation. Jag är glad att jag kunde hitta det jag behövde utan att spendera för mycket, John. Det är en tillfredsställande känsla, Anna. Vi kan njuta av våra inköp med vetskap om att vi gjorde smarta val. Definitivt, John. Det handlar om att vara en kunnig shoppare och fatta välgrundade beslut. Bra gjort, Anna. Din shoppingresa verkar ha varit fruktbar på mer än ett sätt. Tack, John. Jag är nöjd med hur det blev. Det var en framgångsrik och budgetvänlig shoppingupplevelse. Det är fantastiskt, Anna. Här är för att hitta rimliga priser och bra erbjudanden när vi handlar.